Nyheten om en stund kritiserar Carl Bildt Rolf Ekéus ubåtsutredning. Allt för sovjetvänlig hävdar Bildt och tar Olof Palme i försvar. Pakistan inbjuder till dialog om Kashmir och nu växer hoppet om avspänning. Vi minns före förbundskaptenen i fotboll, Georg Åby Eriksson, som gått ur tiden. Så har det varit flera svenska skidframgångar idag. Må bra, tidningen för kropp och själ. I nya numret hjälper vi dig att få en bra start på året. Kom i form och gå ner i vikt med vår viktväktarbilaga. Köp Må bra redan idag. She was only 16. Dr. Hook, Sharing the Night Together. Sylvia's mother. Deras 20 populäraste kärlekssånger. Här flödar kärleken och den tar aldrig slut. Dr. Hooks nya CD, Sharing the Night Together. Om det blir kung kommer hon tillbaks. Om den pekar på mig kommer hon tillbaks. Bäst av tre. Om det är spader eller hjärter kommer hon tillbaks. Eller ruter. Om du går på duken kommer hon tillbaks. Mot kärlek finns inget botemedel. Pfizer, världsledande inom läkemedelsforskning. Vart är du på väg? Grekland! I april byter vi namn till Vodafone. Hello? How are you? Har du också lite småpengar över? Prova nya McLeif som just nu serveras på McDonald's för bara 19 kronor. Välkommen in och fynda du också hos Europamöbler. Nej du, den där hästen kommer aldrig gå in. Den är mycket bättre än den. Den gör mig pengar på så. Där kommer verkligen att hända någonting. Oj då, det var någon som blev arg här. Vad sa jag nu? Jo, jag sa tre. What is the best day of the week? Monday. No. Tuesday. No. Wednesday. No. Thursday. Getting warm. Friday. Getting hot. Saturday. Monday and Tuesday you sleep all day. Wednesday and Thursday.
you work away. Friday night, it's a thing, but Saturday night you'll sing, because everybody loves Saturday night. Oh yes, we love it. Everybody loves Saturday night. Oh yes, we love it. Everybody, all together, all together. Everybody now. Everybody loves Saturday night. Once again, and now. Everybody loves Saturday night.